Hej och välkommen till min Minecraft-tutorial, en vägledningsguide för nybörjare. I första delen så ska vi fokusera på de absoluta grunderna och hur vi går tillväga för att bygga vår första bas. Börja med att klicka på single player och sen väljer vi en som är tom här. Det är fem slottar och vi väljer den där då, så ska den slumpa fram en ny värld som vi ska försöka överleva i. När det blir kväll så kommer det fram monster och målet är att försöka bygga en bas här som är klar till första dygnet. Kan kliva upp här och kolla. Som ni ser där har vi solen och den kommer gå ner här på andra sidan där. Och när den går ner så kommer det spana monster och det vill vi ju skydda oss ifrån. Så att ska vi gå fixa oss en bas här. Här har vi i alla fall trä och där ska vi börja med. Här har vi, ja, som säger trä, och det kan man slå sönder med händerna. Och för att göra det trycker man på vänster musknapp. Jag vet inte hur grundläggande den här tutorialen ska vara, men vänster musknapp för att använda händerna eller verktyg, eller ja, som ni ser nu har jag tagit upp en bit av trä och då kan jag slå med den biten med vänster handen. Går inte snabbare än att göra, vad heter det, med handen, men vi ska skapa verktyg sen, hoppar upp på den, hoppar gör man med space-knappen i alla fall. Och styra runt gör man med WASD. Default, så att säga. Nu har vi huggit ner det här trädet. Och då börjar de här gå sönder. Eller ja, de börjar vittra bort. Och då ramlar det ner såna här grejer. Då kan man plantera nytt träd. Med de där, vi tar planterat där också. Bara för, ja, jag har fått upp en till. Sådär. Då har vi planterat bort dem där. Och mål nummer ett. Här har vi, oj. Här verkar vara en grotta. Vilken tur vi har. Den grottan kan vi göra till vår bas. Men jag ska visa er grunderna för utifall att ni inte hittar en grotta och ändå vill ha en bas. Tryck i alla fall på I-knappen för inventory. Och sen går vi upp till, ska visa. De här fyra rutorna är själva crafting-rutorna. Där kan man tillverka saker. Och det vi ska göra nu det är att konvertera. Så klick på vänster musknapp. Sen, för att lägga ner alla föremål så trycker du på vänster musknapp igen. Då ligger den där. Och då ser vi att de här kan vi konvertera till det här wood. Det vill säga trä. Råträ. Eller trä, trästam. Och kan vi göra till träplankor. Men det är om man släpper ner den med vänster musknapp, då släpper man ner alla. Trycker man på höger, då kan man göra så här. Det där tillverkar dock ingenting, men då lägger man ner en i taget. Det är lite grundläggande grunder, så att säga. Sen trycker man här för att plocka upp de här fyra. Och då ser man att då blir det fyra nya, fast tar jag där så försvinner det, så att då har man inte de där fyra. Så att det där är vad man kan konvertera det till. Och trycker man där så konverteras de. Och trycker man flera gånger sådär, så konverterar man alltihopa. Sådär. Med de här träplankorna så kan vi bygga vår första arbetsbänk. Och då klickar jag med höger musknapp för att lägga ut en i taget. Och då har vi fyra så. Och ja, vi lägger så. Sen där har vi en arbetsbänk. Då lägger vi, det här är raden utav föremål som kommer upp, ja, där nere. Som vi kan använda här nere. Så att ska vi göra, gör man så där, så kommer vi tillverka pinnar. Och vi tillverkar 16 pinnar. Så sen tar vi det där. Så ska vi kolla här, arbetsbänken. Placerar vi ut någonstans där vi tycker att det känns bra. Och där känns det som att vi lägger en arbetsbänk. Här ska vi tillverka vår första hacka som blir en trähacka. Och då är det här mönstret, eller hur, tjej? Jag ska göra så här.
Man behöver bara en utav varje där och fyra eller tre stycken på övre raden. Så man ritar som att det ska se ut som en hacka och då blir det en hacka där. Och då lägger vi den där. Och med den så kan vi hugga sten. Och det kan vara bra. Vi behöver 7 stenar för det jag tänkte göra. Och det är en hel uppsättning, inte en hel uppsättning utan alla verktyg man kan göra, men där har vi hittat järn, men det kan vi inte bryta med trähackan, utan vi måste ha en stenhacka för det. Om jag minns rätt. 7 stycken stenar. Så där. Och då kan vi göra så här. 1, 2, 3. Kan vi göra en stenhacka. Så där. Och då struntar vi den och sen gör vi en stenspade. Då är det där mönstret. Ser att nu har ritat en spade där. Då blir det en spade där. Och sen gör vi en yxa också. Yxa kan vara bra för att hugga trä. Så där. Nu ska vi gå och leta efter fler träd att hugga. Och det var ju en bit till dem. Tar vi här borta. Ska vi se hur vi ligger till i tid. Ja, det har gått över halva dygnet. Även till grotta, det kan vara bra. Ska vi hugga lite mer träd i alla fall. Det var ett stort träd. Och de har såna här grenar som man kan hugga också. Det får räcka för nu. Ska vi se om vi... Oj, vad grått det är här. Det jag letar efter är kol och för mörkt. Så att jag ska inte gå in för långt in i grottor just nu. Och här har vi ljus på andra sidan tunneln, så att säga. Vart har vi kol? Vart har vi kol? Nu har jag tappat bort mig lite grann också. Men jag vet ungefär vart vi är. Här får vi bygga en ny arbetsbänk helt enkelt. Det är inte värre än så. Ja, jag letar efter kol men hittar ingenting. Och den där kan ju vara lite oflyt. Där hittar vi kol. Då ska vi ner dit och hämta kolen. Och här kan det vara lite problem. Trycker man på skiftknappen så kan man gå utanför. Eller inte utanför, men då kan man gå så här. Skulle jag släppa skift, då skulle jag ramla ner. Så att du måste gå in igen. Så, men det är ett litet... Ja, ett trick för att kunna navigera på svåra passager. Det där fallet överlever vi. Så att vi hoppar ner så där. Och där har vi kol. Bra, då slapp vi gå ner ända ner dit. Tar vi hugger den här kolen. Ni ser att det är lite mörkt. Ja, vi kan göra så här. Vi tillverkar vår första fackla här. Eller ja, då är receptet så där. Det kallas recept hur man lägger saker och ting. Men pinnar där och facklor där. Så har vi... klicka. Nu har vi 16 stycken facklor. Då kan vi switcha till facklor och sen sätter vi upp det där. Pang! Då har vi... Ser vi lite grann. Vi sätter upp en till fackla där så att vi ser ännu mer. Så där. Tar vi den här sista kolen här också. Ja, mer kol behöver vi inte just nu. Nu ska du se en annan intressant sak här. Sand är någonting som ska ramla ner. När det spanas sand, då kan det bli så här att det fattas grejer och de svävar i luften. Så att hugger man på en så kommer allting ramla ner. Så, och då kan vi bygga oss en liten trappa så där. Kommer vi upp där.
Så kan vi, vet vi att det är kol där. Så sätter vi en sådär. Så då vet vi att åh, där var det kol. Nu ska vi se om vi hittar tillbaka till vår grotta som vi hade byggt. Det var inte så här mycket träd där. Du, jag tappar bort mig helt enkelt. Så vi bygger en ny grotta. En ny bas. Och den bygger vi... Ja, vi bygger in oss här helt enkelt. Det kan ju vara mysigt. Så att säga, men... Här har varit en fiende som har gått och dött. Därför ligger det pilar där. Vi börjar... Ja, nu måste vi skynda oss här. Där. Ser att det börjar bli mörkt här inne också. Mörkt ut, det börjar skymma. Nu ser jag inte vart solen är. Den är där borta, går den ner bakom berget. Ja. Sätter upp så där, så där. Nu ska vi se att vi ska hinna här också. Sätter vi ut med höger knappen sätter man ut föremål så där. Ska vi se, vi ska tillverka en ny sån här arbetsbänk för att jag tappar bort vart den förra ligger låg. Så där, och sen sätter vi ut den. Sen ska vi tillverka en dörr lite snabbt. Vi behöver 6 plankor för en dörr. Och vi har trä där. Så där, nu har vi 9 plankor. Så kan vi tillverka en dörr utav det. Så där. Och dörrar ska man sätta från utsidan. Sådär. Då har vi vår absolut första bas. Och vi kan gräva ut den. Oj. Den kunde vi gräva. Ja, sådär. Tar och gör där också. Lite symmetri här i. I bygget så att säga. Här kan vi bygga i och för sig en trappa neråt. Ja. Men det här är i alla fall första basen. Och jag tror jag har täckt allting jag ville täcka i den här tutorialen. Så. Och då får jag tacka för mig för den här gången. Så syns vi nästa gång.